Det var spännande och lite omvälvande. I TV-fabriken den här veckan så kommer du att känna igen den här killen, tror jag. Från Sunes jul, från Svensson Svensson. Du hade ju mångmiljon publik redan som barn. Ja, det är sant. Hur var det där egentligen att jobba med TV som barn? Overkligt. Lite för bra för att vara sant. Vi pratade ju också om lite priset du fick betala för de där åren. Mm, precis. Det var ju för bra för att vara sant. Men du hade det ganska tufft. Ja, nej, men det kom väl flera år senare. Liksom. Det här ska jag snacka med facket om. Berövade SVT verkligen hans barndom? Och vad gör han idag? Det får vi också veta. Mm, helt sant. Lyssna på det här. Du hittar det här avsnittet på Spotify, iTunes och Acast. Jag vill inte ha det, jag vill ha choklad.